I år kommer ungefär 13 000 nya böcker släppas i Sverige. Och en av dem är min roman Sången från underjorden, som nu går att förbeställa på Adlibris. Men hur går det egentligen till när en bok publiceras? Hur går man från ett gigantiskt Word-dokument till en fysisk bok? Det ska jag berätta om idag. Jag började skriva den här boken 2019 och jag blev inte helt färdig med den sista finslipningen förrän för ett par månader sedan. Så det har varit ett gigantiskt projekt, kan man ju säga. Men skrivandet är ju inte hela arbetet. Man måste också publicera sin bok. Annars kan ju ingen läsa den, va? Och det är ju trist när man suttit och skrivit i 3 år. Det finns 2 olika sätt man kan publicera en bok på. Antingen genom traditionell utgivning eller via självpublicering. Jag har provat båda 2. Till Briskrukboken, som ni kan se här på den här bilden, den publicerade jag själv. Gjorde i princip allt utom så här betaläsning. Men till Sången från underjorden så har jag lyckats få den traditionellt utgiven. Idag tänkte jag prata lite grann om vad det faktiskt innebär att bli traditionellt utgiven och vilka för- och nackdelar det finns med det. För det första så innebär det att det är ett förlag som bestämmer om din bok ska ges ut eller inte. När du har skrivit klart din bok så skickar du ut den till en massa olika förlag som sen får avgöra om de tror på den och vill ge ut den. Blir du utvald så får du hjälp av proffs för att göra din bok så snygg och bra som möjligt. Det är ju det här som de flesta tänker sig när man tänker att man ska ge ut en bok. Att man skickar in sin bok till en av de stora utgivarna och sen får man ett glatt svar tillbaka där de säger att ja, vi vill ge ut din bok och vi tror du kommer sälja 100 000 exemplar och du kommer få minst 1 Nobelpris faktiskt. Kan ju säga att det är ju nog väldigt få som får det svaret, och får du det svaret så är det nog en scam, gå inte på det. De kommer ta dina rättigheter och sticka. För blir man utgiven på ett etablerat förlag så är ofta det en kvalitetsstämpel på det man har skrivit. Sen stämmer inte det alltid, för etablerade förlag kan också ge ut skräp. Jag menar, bara kolla på typ så här 50 Shades of Grey eller valfri spökskriven kändisbiografi liksom. För alltså, även förlag behöver ju tjäna pengar för att överleva och inte gå i konkurs. Så att det är inte bara litterär kvalitet som man går efter, utan alltså man går efter vad som kommer att sälja. Och det är inte konstigt egentligen, va? Men man ska ta det med en liten nypa salt när man säger att etablerade förlag, där ges bara kvalitetsförfattare ut. Det är inte bara kvalitet. Är man dock en okänd debutant så kan det dock ligga lite i det här att om du blir utgiven på ett etablerat förlag så är det faktiskt en kvalitetsstämpel. För du har ändå någon som är etablerad och har jobbat länge i branschen, läst det du skrivit och tyckte att ja, det här ska vi satsa på. För det andra så innebär traditionell utgivning att det är förlaget som tar den ekonomiska risken. Som författare betalar du inte ett öre för att boken ska ges ut. Och du tjänar ofta pengar redan från det första sålda exemplaret. Istället är det förlaget som står för alla kostnader när det gäller redigering och omslagsdesign, sättning, tryck och alltihopa. Och de bör inte tjäna pengar förrän efter de har tagit igen de här kostnaderna. Så det är mer safe för dig som författare, men du får i gengäld en mindre andel av vinsten. Sen hur stor kostnaden är för förlaget att ge ut en bok, det kan nog variera väldigt mycket. Men det är inte orimligt att säga att det kan kosta runt typ 100 000 kronor för en liten debutantbok liksom, i ganska begränsad upplaga. Och mycket av det är ju alltså betala anställda på förlaget för att gå igenom texten och redigera varv efter varv och sen göra omslagsdesign och ja, allt det här. Och det är ju sånt man då slipper som författare att bekosta själv. Och det är trevligt. Slutligen så innebär det att förlaget äger den juridiska rätten att ge ut boken. Så skulle du av någon anledning inte vara nöjd med hur förlaget hanterar boken så kan du inte gå över till en konkurrent istället eller ge ut den själv. Ska man sammanfatta det kort så innebär traditionell utgivning att du ger över dina rättigheter till boken till förlaget. Och i gengäld så får du deras expertis och du slipper hela den ekonomiska risken med att ge ut en bok. Målet är ju att både du som författare och förlaget ska tjäna på den här dealen. Men som ni hör så finns det både för- och nackdelar med det här. Eftersom förlaget bara ger ut några procent av alla manus de får in så är risken stor att din bok inte blir utgiven alls. Om vi ska vara lite real, va, så är det antagligen för att din bok inte är bra nog ännu. Att du behöver öva mer på att skriva och bearbeta din text mer. Men i vissa fall så refuserar ju förlag böcker som senare blir jättestora bästsäljare också. Det mest kända exemplet är ju den första Harry Potter-boken, som blev refuserad av förlag efter förlag tills den till slut blev utgiven på ett litet förlag i en liten upplaga. Och behöver jag ens säga att det var ett misstag av de här andra förlagen att inte ge ut den? Nej, tror du inte det? Jag kan inte vinna ett Nobelpris faktiskt. En jävla barnbok. Nej, det tänker vi inte ge ut. Exakt så lät de.
Den här risken blir ännu större om du skriver i en genre som inte är så stor i Sverige, som till exempel fantasy eller sci-fi. Det är ju ytterst få svenska författare som skriver i den här genren på svenska. De enda jag kan komma på rak arm är ju Mats Strandberg och Sara Bergmark Elfgren som skriver Cirkeln-trilogin. Och man kanske kan räkna att låta rätt komma in också, det är såhär skräck-fantasy-typ. Alltså lite sådana spridda böcker här och var som har gått bra i de här genrerna. Men generellt så är det ju en väldigt liten genre. Det som säljer är liksom utländska fantasy- och sci-fi-författare som blir översatta. Eller som bara säljs på engelska. Så förlagen är ju ganska naturligt då mer skeptiska till sådana böcker. Och de har inte heller samma erfarenhet av att arbeta med de här genrerna som stora genreförlag i USA har till exempel. Sen finns det vissa förlag även i Sverige som gör bara fantasy. Typ Seraf är någon, tror jag, om jag minns rätt. Men då är det också ganska småskaligt och lite fortfarande att de som driver förlagen gör det som ett hobbyprojekt. Man tjänar inte så mycket pengar på det, men man brinner för att göra det. Och det är ju alltså absolut inget negativt mot det. Men jag menar bara att det är inte så att det blir några kioskvältare av de här böckerna. Tyvärr. Och slutligen, eftersom förlaget tar den ekonomiska risken så tar de också den största delen av vinsten. Exakt hur mycket man får som författare, det kan variera väldigt mycket beroende på vilket förlag man gör ut på och beroende på vilket kontrakt man har. Är man en känd och etablerad författare så kan man ju ofta få en mycket bättre deal än en nybörjare. Just för att förlaget redan vet att ja, men han kommer att sälja ganska bra. Då kan de enklare ge dig liksom en större del av vinsten och ändå veta att vi kommer att gå plus mycket på den här boken. Eller ge ett stort förskott, vilket man ju typ aldrig får som nybörjare. Alltså att man får pengar innan boken ens har getts ut. Men som debutant kan man väl räkna med att man kanske får 20-25% av vinsten. Det är ju betydligt mindre än om du själv publicerar och tar 100% av vinsten. Men i gengäld slipper du hela den ekonomiska risken. Och om du själv publicerar får du ta alla de riskerna. Det är du själv som får gå ut och betala, någon som ska redigera boken, göra omslagsdesign och sånt där. Så skulle din bok inte sälja mer än typ 10 exemplar och du förlorar massa pengar på det, då skulle det varit bättre om det var traditionellt utgiven, för då tar ju förlaget en smäll. Sen kanske de inte ger ut det igen, men du slapp i alla fall betala för det. Och det är just därför de inte tar in vilka böcker som helst, utan de tar in dem de verkligen tror på. Dessutom så bearbetas din bok av proffs. Så man kan oftast i alla fall räkna med att det blir en professionellt sammansatt bok av det hela. Så länge du inte har sålt din bok till Berits boktryckeri och Däckservice i Knoppar. De kan det där med Däckservice, men kan fan inte ge ut böcker. Att jag valde ut min bok traditionellt var främst för att få arbeta inom branschen på riktigt. Alltså att arbeta med ett förlag och se hur de jobbar, helt enkelt. Att få respons från en professionell redaktör och se hur hela processen går till med att ta fram omslag och sånt där. Jag vill liksom lära mig hur det funkar inifrån. Och jag har lärt mig ganska mycket, tycker jag. Både hur processen ser ut för att ta fram omslag och sånt här, vilket jag gjorde en hel vlogg om för ett tag sedan. Kan ni spana in om ni inte redan sett den. Men också hur man arbetar med en redaktör och vad de kommenterar. Och det är ju som en betaläsare, fast mycket mer noggrann, kan man ju säga. För han får ju liksom betalt för att göra detta. Och bara det har nog gjort att min bok blev ganska, eller mycket bättre än den skulle varit annars. Och det kan man ju såklart göra även om man själv publicerar, men då måste du ju faktiskt hitta en redaktör på egen hand. Så att det kommer att kosta pengar hur den gör om den inte blir utgiven på ett stort etablerat förlag. Men det finns fortfarande en del jag föredrar med självpublicering. Och vad det är, det tänkte jag prata om i nästa vlogg. Cliffhanger där. Så in och förbeställ min bok på länken i beskrivningen, så ses vi om någon vecka i nästa vlogg. Efter allt jävla coronamög är det äntligen dags för vår Felix recenserar-turné. Biljetter till den går att köpa på montefiantonbiljetter.se. Vi kommer komma till 15 olika städer och premiärvisa flera nya recensioner där vi tar oss an våra tittares egna filmer. Dessutom kommer vi ha Q&A med publiken och fanträff efter varje visning. Så köp en biljett på montefiantonbiljetter.se så ses vi på turnén.